Välkomna till Matkanalen av Arla. Välkommen Fabian. Tack så mycket. Ja, trevligt. Idag är det vad då? Taco time. Taquitos duellen. Just det. Exakt. Nu kör vi. Vad är en taquito? Taquitos är alltså istället för en klassisk taco som kanske man bara böjer ihop eller man använder hårt skal, så är det alltså en tortilla som man gör till en rulle som man steker på så att den låser fast sig i rulleformen. Och så är det bara väldigt gott. Ja, är du redo? Jag tror det. Hur börjar vi här egentligen? Ja, jag har då en jag kör på bönor då, det vegetariska alternativet. Och du kör på kött. Och jag kommer alltså inte börja med bönor, jag kommer börja med att hacka upp lite gul lök. För det är viktigt. Vad snabb du är! Är det tävling där? Det är en tävling. Det kommer, vår jury idag kommer vara de bakom kameran här. Så kommer avgöra vem av oss som gjorde den godaste taquiton. Är det sant? Ja. Okej. Okay. Ja. Rasmus ser ut att vara en riktigt digen kock. Jag har aldrig sett honom laga mat. Han har heller aldrig bjudit mig på middag. Det kan vi lösa. Kan vi det? Nästa helg kan du. Yes. Han ser ut att kunna his way around a global kniv, så att säga. Och vem vinner? Jag kommer vinna. Det här fixar jag. Kör nu. Ja, tack för dig. Jag tänker så här. Är det bra att börja steka köttet direkt? Ja, det är du som bestämmer din. Jag måste fokusera på min. Och min ska bli så bra som möjligt. Okay. Jag ska vinna. Ja, jag kom på att det kanske är nice att addera lite tacokrydda till. Ah! Ja, har vi någon tacokrydda? Jag gör egen! Okej, okay, nu ska vi se. Tanken är att jag ska göra en egen tacokrydda. Okay. Jag ska bara komma ihåg hur man gör det. Och samtidigt hålla koll på den här lilla. Ja, det är alltså multitasking som är viktig. Vet du vad? Det blev lite för mycket för mig att tänka på. Okej, så du kör! Vi pausar den här. Vad ska du laga för något? Jag ska laga en taquito med min lilla specialingrediens som jag alltid har när jag lagar någon typ av taco. Vi snackar pico de gallo. Jag ska göra pico de gallo. Det här är den absolut bästa grejen du kan göra. I matlagning bara i stort, tror jag. I en perfekt pico de gallo har du koriander, viktigt. Tomat. Viktigt också. Guacamole, lika viktigt som de andra. Vitlök, också jätteviktigt. Och sist då, lime. Jätteviktigt. Nej, det är sant. Man kan ha silverlök. Vi får se om jag känner för silverlök. Silverlök är jätteviktigt. Vad sa du? Är det? Det är det som gör hela pico de gallo. Skojar du med mig? Nej. Men det här att du inte har använt silverlök, det är nästan oroväckande. Har jag gjort någon helt annan grej här? Pico de Fabio. Ja, exakt. Lägg in en logga för pico de Fabio. Jag kör i det här nu. Fina grejer. Okej, så nu har jag alltså hackat upp min gul lök och min vitlök. Det ska jag tjofsa i här. Och sen är jag redo för att kasta i bönorna. Är du redan på bönnivå? Jag är på bönnivå. Oh, jag ska göra lite andra grejer sen också. Jag ska göra guacamole. Jag ska göra en gräddfil med lite lime i. Det kommer vara otroligt som man kan drizzla över mot slutet. Jaha. Vad är din favorit ingrediens till taco? Jag har ju en ganska kontroversiell rackare. Det är sant. Det är att jag kör i lite banan. Va? Jaha. Sumi! Godare än man tror. Skojar du med? Nej. Men du då, har du någon kontroversiell? Alltså en gång gjorde jag tacos med penne. Alltså med pastan liksom, penne. Alltså i tacosen? Ja, jag var på ett scoutläger och så var vi sugna på mat. Så vi tog så här tacobröd och kokade penne i med det. Det är något av det konstigaste jag hört, tror jag. Bästa hemma. Nu går vi in med bönorna. Tack så mycket. Trevligt. Du går in med bönorna. Ja. Det känns som en så här, någonting som de sa i någon 80-talsfilm en gång. Du går in med bönorna. Ja. Titta vad trevligt. Och du, alltså, oh, gud. Ja, det ser fint. Hur ofta lagar du något sånt här? Nej, men just taquitos har jag gjort någon gång. Då använde jag ju kött. Så det är första gången jag använder bönor. Oh. Spännande att se. Han har ju på ett sätt, kan vissa tycka, ett försprång. Jag har inte gjort lika mycket taquitos med bönor tidigare. Då har jag använt kött. Du då? Har du gjort taquitos någon gång? Nej. Vad gjorde du där precis? Det såg läskigt ut. Jag vet. Försiktig nu. Du ska inte ha det där i. I pickon? Nej. Inte pickon. Ska du ha avokado i picko? Ja. Nej. Va? Va? Vi lägger tillbaka. Den får ligga där pico så. Pico de Fabio. Pico de Fabio? Det blir ingenting. Nej, det blir inget för det. Det är kanske inte Fabio, men det är inte. Nej, okej. Okay. Hörrni, om ni inte redan vet det så finns ju Arla Mat på TikTok. En otrolig kanal med mycket roliga recept och roliga videos generellt. Så kolla in den. Jag börjar närma mig här. Jag ska snart på med lock. Jag ska på med kryddor och sen på med lock. Sen ska den här stå ett tag. Är det sant? Alltså, typ 10-15 minuter. Då gör jag andra grejer här. Och du... Om jag ränner runt och gör goda röror och såsar och grejer. Då ska jag gå på the guac. Tyst, Rasmus! Gud, killen kan inte sluta babbla. Det går väldigt långsamt för mig. Men jag tror det går bra. Nu
ska vi med lime, hoppas jag verkligen. Ja. Yes! Det ska vi till. Fint, väldigt fint. Kan du klämma sån här i din biceps typ? Oj, jag har aldrig testat det. Borde jag göra det någon gång? Jag skulle... Jag vet inte hur... I din biceps? Okej. Okay. Vi testar. Oh, nej. Ja, det där var ju det var lite trevligt att klämma. Det blev inte så bra. Det blev inte, framförallt inte lika sexigt som jag hoppades. Nej, jag hade verkligen föreställt mig något helt annat också. Så du, men, vi klipper bort det, hoppas jag. Det klipper vi definitivt bort. Och lägger inte in några gånger efter varandra. Jag gillar att ha rejält med lime. Ja, lime är gott. Det är gott. Sagt, syran är viktig. Ja, vet du vad? Det är Filip Poon, kock. Han sa en gång till mig. Det är för lite syra i vår mat i Sverige. Ja, bra. Så nu har jag alltid syra. Fattar så. Jag tror det. Klipp in Filip Poon när han pratar. Syra har ju en tendens att friska upp alla typer av rätter. Tackar! Wow, tacket på. Ja. Och hörni, ni som kollar här, vill ni se receptet på det här så finns det uppe i cardet. På cardet här uppe i hörnet. Alltså, ser du den där? Ja, där har du. Nej. Vad sjukt, du fick dina. Ja. Och jag gillar att ha så här alldeles mycket koriander. Kolla i din pico. Så vi sladdrar ner den så. Det finns ingen hackning involverat. Utan nej, det hela, är rakt hela liksom grenar. Vad tycker du om Fabians kunskap i mat? Hans knivkunskaper ser nästan lite oroväckande ut. Det ser lite tafatt ut. Men jag tror att han kommer leverera någonting helt okej idag. Kanske 2+. Nej, tror du verkligen det? Nu är pickon färdig. Nu är pickon färdig. Den kommer se mycket finare ut. Kommer man garvar? Jag tänkte göra egen krydda nu. Ja, du ska göra en egen tacokrydda? Egen tacokrydda. Nu behöver jag svär lite hjälp för att jag kan inte dessa. Men alltså, jag borde kunna måtta en tesked. Ja, okay. Det fixar du. Vi börjar med 2 teskedar okay. Oregano. Oregano, all right. Det här tänker jag, en matsked. Utgår du efter liksom någon slags recept eller från dig själv? Det här, hur det känns? Det är min inre röst som talar till mig. Mycket receptet bra. Mycket bra. Och sen måste jag lyssna på inre rösten. Aj, aj. Hur mycket chili flakes? En halv tesked. Nu tar vi då den röda kryddan. Jaha. Chilipulver. Chilipulver. Och hur jag ska ha hur mycket? En tesked. Snyggt. Hörde du också bara en? Ja, jag hörde bara en någonting. Det kan vara en deciliter kan det vara. Nipe. Det är dags för brunkrydda. Ja. Som också heter... Brunkrydda? Vad sa du? Koriander. Ja, just det. Ja. Det här är torkad koriander. Just det. Då ska vi ha ungefär... En. Framför mig här har jag då en guacca. Och då har jag inspirerats av min gode vän Nisse Hallberg. Som bara i sin guacca har avokados, lime, limezest och lite salt som ska i nu. Och vitlök. Du Fabian, du vet att det är lite av en vattendelare i tacos. Ska man ha gräddfil eller crème fraîche? När det är tacos som står på agendan, då är jag lite mer åt crème fraîche-hållet. Jag tycker det typ är lite mer smak i det. Jag är absolut gräddfil. Lite rinnigare, så är lite syrligare. Jag tänker att jag skickar dig på ett äventyr här nu, ett uppdrag. Gå runt här i rummet då, och så frågar jag helt enkelt, vad är godast? Ja. Have some. Gräddfil. Ja, är det sant? Crème. Åh, oh, yes, my man. Är det sant? Oh. Är det här för någonting? Men vad är det här? Här vet du vad man gör. Skojar du med mig? Det är min praoelev! Ljudkillen. Jag kör en liten höger skruv. Oj! Oh, gräddfil! Jag gillar crème fraîche. Ja. Men jag är ännu större fan. Och bra innehåll så jag vill ha gräddfil! Åh! Fabian! 10-5 till gräddfil. Oj! Oj, va? Brakseger för gräddfil. Jag trodde att jag var avgörande rösten. Tyvärr vann gräddfil. Och jag bidrog till det. Korrekt. Jag ångrar ju... Fabian, ja. Vad tycker du om majs i tacos eller taquitos? Ja, det är ju den mest kontroversiella åsikt jag har. Uh-huh. Jag gillar inte majs i tacos. Nej, men det är faktiskt obehagligt att du inte tycker om det. För det är nästan det som gör tacos. Va? Till tacos. Jag löser smörstekt majs till dig. Så kommer du förstå. Eller till dig, till min. Men du kommer smaka och du kommer inse hur gott det är med majs i tacos. Jag brukar mest bara winga. Jag gav en liten tis. Lite tis? Ja. Jag imiterar dig. Förlåt alltså. Ja, men du är duktig på att imitera. Har du någon favoritimitation? Filip Poon är kul. Ja, han måste ha med syra i vår mat. Han är inte från den del av Skåne som gör. Det är det som nej, är det så? Kan du Skåne? Nej. Men du Skåne med Skåne? Du gör en Lund och han är väl liksom från... Han är mer längre österut. Är det sant? Jag har ingen aning. Nej. Vi får se vad Filip säger i kommentarsfältet. Ja. Kommentera Filip, var är du ifrån? Puss.
Ja, fort, men har du någon mer imitation som du älskar att göra? Arnold Schwarzenegger eller Christopher Walken eller kanske? Jag kan ju göra Arnold. Ja, men jag vill göra din. Ja, sant ju. Det var bra. Nej, kameran är skakad för. Jag har någon mer rolig Batman. Batman? Bane, va? Bane, just det. Jag tänkte... Man måste prata in i någonting. Batman! Det är någon sång, alltså, eller med Darth Vader. Ja, men du är duktig på att imitera. Jag har hackat tomat, jag har hackat rödlök. Det ska på min taquito som också har kött. Just det. Det är väl det, lite ost också. Snyggt! Och sen har jag gjort lite liknande. Jag tog tomat, rödlök och paprika och har blandat i här i min bönröra. Det är i din liksom. Ja, exakt. Så den är på G här. De ska bara liksom, de ska inte bli för mjuka. De ska ha stunds fortfarande. Oj. Sen gör jag en gräddfil med lime. Du, alltså jag noterar en grej när jag kollar på det här fatet. Jag kollar ju på den här brickan med massa goda grönsaker och ser att det ligger alltså röd chili kvar. Jag visste att det bara fanns en. Du har alltså glömt chilin. Nej. I din pico de gallo. Åh nej, det är en bärande ingrediens. Det är en bärande ingrediens. Jag har misslyckats med lite ingredienser som tidigare. Nu trodde jag att jag hade fått ordning på det, men tydligen hade jag glömt chilin. Ska du tjofsa i det nu? Ja, det är inte för sent. Hel? Den är... Kan ni hel? Nej. Det kanske känns som att jag skulle köra i den hel. Nej, man delar den en gång och så kör man ner så. Ja, det blir perfekt. Det är klart. Okej, då tänker jag så här, då kör vi alltså två var tortillabröd till de här taquitosarna. Ja, för vi ska steka den här också. Steka, exakt. Nu är det inne på sluttampen här. Ja. Hur går det? Jo, men jag har ganska bra koll på det här, känner jag. Jag är typ klar med allting. Det enda jag ska göra nu är att göra själva taquitosen. Sen får man inte glömma det. Alltså någonting, det är nästan det viktigaste idag. Vet du vad det är? Nej, kärlek. Det är kärlek, men det är även dessa nya tärnade mozzarellas. Oj! De här ska ju i. Jag tycker inte man behöver snåla med ost, va? Nej, jag vill ha jättemycket ost. Ja. Lägger alltså skarven neråt, det viktigt då. Sådär. All right, Fabian och tittarna. Nu kommer det alltså komma in en jury på 5 personer som kommer smaka på våra rätter här. Och så kommer de bestämma vilken de tycker är godast. Och hur gör de det? Jo, de tar en sån här liten gullig svensk flagga och pressar ner den i varianten som de tycker om mest och tycker var godast. In med juryn! Ja, jag börjar då. Ja, oj! Schweppes! Nej, men jag hoppas att alla tycker gott. Att jag vinner den här tävlingen. Jag är en ganska tävlingsinriktad människa. Så, Bönor, kött. Guacca. Pico. Paparaparabam. Bam! Oh! Va? Va? Nästa domare. Va? Va? Det är inte sant. Oh, trevligt. Tack så jättemycket. Viktig poäng. Bra syra. Oj, tack. Det ska man ha enligt Filippo. Åh, oh, det är så viktigt. Åh, oh, nej. 2-2. Och det är nu du avgörs som en sista jurymedlemmen. Vem kommer vinna det här? Jag tror att Rasmus kommer vinna. Mätt i hur bra tacos han gör. Men jag kommer i alla fall ha lärt mig mest idag. Och det gör mig till vinnare. Men alltså... Tänk att jag uppfattar. Där har vi det! Nej. Vinsten! Tack så jättemycket! Ledsen. Jag vann! Det är otroligt härligt ju. Alltså det var ju ändå på håret måste jag säga. 3-2. Att jag ändå fick 2 poäng. Jag känner mig ändå stolt över dig och glad över resultatet. Det är 2 härliga tankar i mitt huvud som jag kan ha samtidigt. Okay. Och sen ni där hemma får inte glömma att prenumerera och likea. Alltså det kan inte smaka så gott där. Varför skulle jag smaka? Gud vad gott!